God afton. Önskar er alla jättevarmt välkomna till kvällens studentafton. Madina heter jag och är förman för studentaftonutskottet. Vi är ett utskott som grundades här i Lund redan 1905 med syfte att värna om det fria ordet och vara ett oberoende forum för samtal och debatt. Några exempel på de gäster som har gästat oss genom åren är Edward Snowden, Ingmar Bergman, Monica Zetterlund, Jimi Hendrix, drottning Silvia och varje svensk statsminister sedan Per Albin Hansson och många, många fler. I kväll så välkomnar vi er alla till en afton på temat Sverigebilden. För att ta oss an detta väldigt breda och intressanta ämne har vi bjudit in juristen och den borgerliga samhällsdebattören Alice Teodorescu och Gina Gustafsson som är docent i statskunskap, författare och fristående DN-kolumnist. Samtalet kommer att ledas av Ida Elmedal som är kulturchef för Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad. Hon var även verksam här i Lund under sin studietid och då var hon redaktör för tidningen Lundagård. Jag vill även notera att en av kvällens gäster, Lina Andersson, har ställt in sitt deltagande på grund av plötsligt påkommet sjukdomsfall i familjen, vilket vi alla har förstående för naturligtvis. Så, nu ska jag kort redogöra för kvällens upplägg. Vi inleder med en timmes modererat samtal och som då leds av Ida. Och sen så övergår vi till en traditionsenlig frågestund där ni i publiken får möjlighet att kunna ställa era frågor till kvällens gäster. Det kan röra sig om kvällens ämne, men även annat som ni är nyfikna på att ta del av. Så jag uppmuntrar er att klura på de här frågorna redan nu. Med det sagt så återstår det bara för mig att välkomna kvällens gäster upp på scen. Varmt välkommen Alice Teodorescu, Gina Gustafsson och Ida Elmedal. Vänligen ger dem en stor applåd. Du har haft både så att säga, galjonsfigurer för etablissemanget med stort E. Liksom. Och du har också haft representanter för andra sätt att se på världen. Det tycker jag är stort. Någonstans i den bredden får i varje fall folk chansen att bli utsatta för olika idéer, för att jag menar genom tv och tidningarna idag blir vi mindre och mindre utsatta för en vidd av idéer och mer utsatta för en typ av kultur inom musik, en typ av politiskt tänkande, ett sätt att se på. Men studentafton är ju någon slags adelsmärke på så sätt. Det finns ju sommarprat och studentafton känns det som, men det är så jävla många pajasar som sommarpratar varje år. Det är 60 pers varje år. Så att jag tycker det är urvattnat. Jag tycker studentafton är liksom det stora, den stora dubbningen upp till någon slags, jag ska inte säga elit, det låter förfärligt, men någon slags fint sällskap. Så jag är ju väldigt partisk när det gäller studentafton i Lund, men jag tycker att de har ett historiskt värde. Och då menar jag att inte bara Uppsala skulle ha stor nytta av detta, utan Sverige överhuvudtaget skulle ha glädje av att kunna följa en del av studentaftnarna, både historiskt och sen vad som kommer att ske i framtiden. Jag sa det att jag ska fullfölja en tradition som Tage Erlander började. Jag var med några gånger på hans studentaftnar. Han gjorde dem på ett opolitiskt sätt. Jag kan inte efterlikna honom i den kapaciteten. Lundensare
Har vi några lundanser här? Yay! Jag blev liksom lite stolt när jag blev presenterad med det här med Lundagård. Jag identifierar mig ju gärna som lundabo, som lundensare. Vilket är lite konstigt eftersom jag inte bor i Lund. Men jag har gjort det. Jag funderar lite på vägen hit. Vad beror det på? Varför är jag så stolt över det här? Är det för att det är fint i Lund? Det är väldigt fint här. Men jag bodde ju på Vildanden. Jag vet inte om ni har varit på Vildanden. Men det kanske är så att det behöver inte vara det finaste som får en att känna sig hemma. Utan det är mer det där att det är ens plätt på jorden. Och det kanske är någonting vi kommer komma in på lite senare. Vi ska ju prata om svenskhet och Sverigebild och identitet och kultur här ikväll. Ämnen som ibland kan bli lite inflammerade. Men vi tror att vi ska ha lite kul också. Det är ju ändå studentafton. Jag har förberett er på att jag tänkte börja med att fråga, när kände ni er som svenskast senast? Alice, hade du inte tänkt något svar på den här frågan? Hör ni Alice? Nej? Nej. Ska jag börja med den? Du kan börja med tiden. Ja. Ja, jag fick den här frågan alldeles nyss och det var inte lätt, ska jag säga. Nej, förlåt. Jag har aldrig känt mig så osvensk som sedan ungefär den här tiden för 2 år sedan då, när pandemin verkligen hade satt igång. Men jag kom på ett tillfälle och det var när vi bodde i Oxford, vilket vi gjorde då förra året i ett läsår och gästforskade. Och då var jag i en lekpark med min dotter och hennes kompisar och en del mammor. Det var bara mammor. Och då pratade vi om det här med livspusslet. Och jag var helt, hade noll koll på, skulle det vara något läger på lovet? Och det var liksom min sambo som skötte det där, för jag jobbade väldigt mycket med den här boken då, som vi kanske kommer in på idag. Och då kände jag där någonstans att det här var det här, mina jättesmarta kompisar där som också hade intressanta saker för sig, de hade inte den situationen hemma. Och jag kände att jag liksom lite grann nästan gjorde bort mig när jag småskämtade om att man ändå måste fixa lite saker hemma, för att det var helt uppenbart att det låg på deras axlar, det här med barnen. Och då kände jag mig svensk i den här väldigt feministiska bemärkelsen. Det var lite tråkigt Uppsala-svar kanske. Det var ett bra svar. Ska vi se ifall Alice får prata nu? Eller? Ja, nu kan jag prata. Nej, men jag brukar ju säga att det svenskaste som finns, det är att förneka att det finns något svenskt överhuvudtaget. Och jag som då inte är svenskfödd, men som har blivit svensk. Jag har ju funderat mycket på det där och det finns väldigt många djupa svar man kan ge, men ett odjupt ytligt svar som jag ska ge, det är när jag köpte mina första curlingkängor. Och övergick från att gå i tunna vinterskor som var fina till praktiska, rejäla kängor. Då kände jag mig riktigt svensk faktiskt. Jag vet knappt vad det är. Det är såna här fula, fotriktiga skor som håller den både varm och torr på vintern. De har vi allihop. Precis. Jag får skaffa sådana. Okej, men Gina, du har ju, precis som du var inne på, skrivit en bok om coronapandemin och hur den fick dig att känna dig osvensk, kan man säga, och vissa paradoxer i den svenska självbilden som du tycker att den blottade. Vill du berätta lite om det? Ja, hemskt gärna. Jag kan ju börja med hur det var då för 2 år sedan. Precis den här tiden i slutet på mars, då hände ju någonting väldigt speciellt. Därför att Sverige hade då slagit följe först med det här andra landet som jag redan nämnde, med Storbritannien, i att köra på en mer öppen linje i pandemin. Och vi hade ju slagit oss för bröstet med det där och sagt att engelsmännen, de vet vad de gör, de har de bästa forskarna här och så vi gör som dem. Och sen i mitten på mars så ändrades allting.
Och det som inte hände här och som hände där, det präglade mig väldigt mycket eftersom jag är anknuten till Oxford, eftersom jag visste att vi skulle dit och vi var bott där innan och sådär. Och det som hände där innan England ändrade kurs, det var att just den typen av människor som jag umgås mycket med både där och här, akademiker, folk som ofta har starka åsikter om saker, de slog bak ut. De blev jätteförbannade helt enkelt. Och det gjorde även en del vanligt folk och en del av media. Forskare skrev upprop, hundratals samhällsvetare skrev upprop. Hundratals naturvetare skrev protestlistor. Man krävde att få reda på vad det var för samhällsvetenskap som den här analysen, att det skulle funka bättre i längden att köra på det här mer fria spåret, vad den vilade på. Och inget av detta hände här. Och det tyckte jag först var märkligt. Men sen så såg jag ju då i opinionen hur det såg ut. Och då var det ju inte bara så att det inte fanns särskilt starka protester, och speciellt inte från högutbildade, utan det fanns en väldigt, väldigt stark uppslutning. Vi talar kring 80% som sa sig lita på Folkhälsomyndigheten, kring 60-70% som tyckte att Sverige slog an en bra balans mellan folkhälsan och ekonomin. Och det här var ännu högre bland de högutbildade då. Och vid maj, juni så var svenskarna det folk i Europa som var minst kritiska till sin egen regerings coronapolitik. Och vi låg ungefär på samma nivå som Sydkorea då. Sydkorea hade dock 5 gånger färre döda per capita vid det laget. Så det här var ju en paradox som jag försökte förstå. Och jag forskar ju om nationell identitet. Så det var det rastret som jag började lägga på det här. Och det jag menar hände då, det var att vi fick en folkhälsopatriotism. Vi samlades under fanan. Det var bara att fanan i det här fallet var Folkhälsomyndighetens våffellogga. Så det syntes inte lika tydligt som när folk samlas under fanan när det är krig i andra sådana kriser. Men vi ser då i våra data, jag och min kollega Jonas Larsson Tagisade som har forskat på det här, att när man ska försöka förklara vilka som stödjer den svenska strategin, så är det den här stoltheten över Sverige och oviljan att kritisera Sverige som förespårar det. Mycket mer än tilliten eller att man skulle älska friheten. Och faktum är att de som väljer frihet över trygghet, de är mindre benägna att stödja den här. Var mindre benägna att stödja. Vad är skillnaden där mellan tillit och stolthet? Ja, det där är ju intressant, för att jag tyckte den där våren att det kändes lite som att man stod utanför en ren cyklon. Om ni har sett den här snutten som cirkulerade på sociala medier för ungefär 2 år sedan. Då är det renar som uppfattar ett hot. De börjar springa jättesnabbt i en cirkel. Och så behåller de det mest skyddsvärda, kalvarna så att säga, i innanför där. Och den här cyklonen är ju väldigt effektiv. Men den är också livsfarlig om man hamnar i vägen för den, för de rusar på. Och då kan man säga, men på vilket sätt var svenskarna som en ren cyklon? Jag menar, vi var väl inte oroliga? Nej, vi slöt ju en ring runt någonting. Men det jag menar var att vi slöt inte den där ringen kring det mest skyddsvärda. Kring människorna som drabbades till en del av vår pandemipolitik. Utan det som var där i mitten på den här cyklonen, det var självbilden. Och en del av den här självbilden, det är det här med tilliten. För vi talade om den här tilliten som att å ena sidan var den oerhört stark. Det var liksom vår superkraft, vår dunderhonung. Å andra sidan så var den här tilliten så bräcklig. Och det var väldigt, väldigt viktigt att vi skulle skydda den. Och precis så där gör man när det är kris och nationen är hotad. Man talar om det som är det mest laddade, som någonting på samma gång starkt, mäktigt, fantastiskt och bräckligt och skyddsvärt. Samtidigt skulle man väl kunna säga att, jag menar, i andra länder där man hade mer av en nedstängningspolitik,
att det drabbade barn till exempel med skolstängningar och så. Och som ju är en skyddsvärd grupp. Vi gillar ju att säga det. Det stämmer ju till en del absolut. Det är bara det att en del av det här narrativet bygger på att barn skulle mått väldigt dåligt. Att den psykiska ohälsan till exempel skulle öka, talades det om. Nu har det ju kommit en del rapporter. Till exempel har det kommit forskning från Tyskland som visar att tyska skolbarn, deras psykiska ohälsa ökade inte i och med pandemin. Vi har fått svensk forskning som visar att skolstängningarna faktiskt gjorde att den psykiska ohälsan gick ner bland de barn som då inte fick gå gymnasiet jämfört med... Det säger sig något väldigt sorgligt om svensk skola. Ja, absolut. Absolut. Vi gör det. Ja. Men du menar i alla fall att det man framförallt ville skydda var liksom vår egen självbild. Ja, precis. Och den hamnade ju, det blev ju en väldigt olycklig situation eftersom Sverige, den svenska linjen, blev vi ju ensamma om i och med att Storbritannien slog in på en annan linje. Och det där blandades väldigt snabbt ihop med nationell självbild. Och jag vet inte om ni minns det, men i alla fall bland folk jag känner och även i tidningarna kring just den här tiden för 2 år sedan så kom ju många ut med att jag är för första gången stolt över att vara svensk, skrev till exempel Stina Oskarsson. Folk yvdes verkligen över det här svenska vägvalet och samtidigt var det så himla kritiserat utifrån. Och det där triggade en redan väldigt stark latent patriotism som vi har då, men som vi oftast inte känns vid. Och det var främst 3 saker då i pandemistrategin som triggade den svenska nationella stoltheten. Och som jag har då sett i min forskning att svenskar är mest stolta över med Sverige. Och det är svensk demokrati. Vi hade ju den här tanken om att det var odemokratiskt att stänga ner. Sen är det svensk ekonomi. Vi hade den här väldiga oron. Våren 2020 var fler oroliga för ekonomin än för covid. Det talades ju om massarbetslöshet. Det var liksom enorma skräckscenarier. Och för det tredje det här med svensk teknik, forskning och rationalitet. Och det var ju ledorden. Vi hade ju den här bilden av att det här är den rationella lösningen. Alla andra springer iväg med sina känslor. Och det är en väldigt stark självbild vi har, att vi är rationella och vi har is i magen och vi håller huvudet kallt. Alla de här metaforerna om att vi är kyliga. Och omvärlden speglade ju det och sa, ja men är ni kanske för kyliga? Är ni kanske cyniska? Kastar ni de äldre framför bussen här? Och det gillade vi inte, för vi vill ju också vara goda. Så vi försöker få ihop det här med att vi ska vara kalla, kyliga, men ändå goda. Och det visade sig inte vara helt lätt under pandemin. Alice, vad tänker du när du hör det här? Stämmer det att vi var så konsensusorienterade där under pandemin? Nej, men jag delar den uppfattningen, och jag som har varit med i debatten i andra debatter som har blivit lika polariserande som pandemin blev, känner igen många tendenser. Och det finns ju också en pendeleffekt i svensk offentlighet där man intar positioner med sån envishet först. Och sen efter ett tag så slår pendeln åt andra hållet. Och då intar man en lika extrem uppfattning fast åt andra sidan. Och det där är ganska intressant och oroväckande skulle jag säga. Att det inte finns någon vilja att behålla sig lite försiktig. Och i det här fallet där det handlar om ett nytt virus som vi inte kände till, så tyckte jag att det var anmärkningsvärt att man å ena sidan sa sig vara så otroligt vetenskaplig, å andra sidan inte var försiktig i ett läge där vetenskapen dels spretade och dels inte existerade eftersom man befann sig i ett initialt skede. Och det där kan man ju liksom fundera på vad det gör med beslutsfattandet, med journalister, med allmänheten. Att man så hårt kan låsa sig vid vissa ytterpositioner och försvara dem på ett moraliskt vis och sen ändra uppfattning. Och då är det ingen som förklarar liksom det moraliska förloppet när man då intar en ny position. Och jag tror att vi kommer se det i NATO-frågan ganska snart, en omsvängning. Vi har definitivt sett det på migrationsområdet där 2015 var samma liksom enorma uppslutning kring den svenska strategin.
Och där tycker jag också att det finns skäl att rikta kritik mot hur media ställer sig. Att man i många av de här kritiska skedena anser att man ska vara någon slags megafon för makten. Istället för att man ska ställa de där kritiska frågorna. Hur ska Sverige kunna ta emot alla människor i ett Sverige där man inte bygger några murar, Stefan Löfven? Har vi beredskap för att ha en öppenhet i pandemin när vi samtidigt känner till bristerna inom äldreomsorgen, Anders Tegnell? Det vill säga vi bygger strategier utan att ha följdfrågorna på plats. Syftar du på nyhetsjournalistiken då, eller menar du mer i opinions? Ja, jag skulle ju önska att jag kunde säga att nyhetsjournalistiken inte ägnade sig åt opinionsjournalistik, men det där är ibland ganska flytande. Och jag tycker att det är problematiskt, för det skapar en förvirring. Vad är det fler för principer vi kan kasta över bord när verkligheten förändras utan att förklara vad det är som föranleder den förändringen? Det där tycker jag är en fråga om liksom intellektuell hederlighet. Man kan inte ena dagen säga att det är omoraliskt att inte ha öppna gränser och sen nästa dag säga att nej, men nu stänger vi dem utan att förklara vad det är som egentligen har förändrats moraliskt. Men har det inte ändå funnits andra röster? Jag tänker som i coronadebatten till exempel var ju Peter Wolodarski, som är chefredaktör för den största morgontidningen. Men han fick ju extremt mycket skit. Ja, men samtidigt han har ju en stor plattform. Och absolut, var ju, absolut. Men det säger också någonting. Att de forskare som gick ut, Lena Einhorn till exempel, att man liksom ger sig på människor för hur de ser ut eller vad de skulle ha för bevekelsegrunder för att inta en annan position. Och jag tycker att det är djupt osunt att vi har det debattklimatet där man blir ifrågasatt som person eller i sin profession eller för vilken agenda man skulle ha bara för att man inte har en annan position. Och det där skulle jag säga är väldigt svenskt. Att å ena sidan så intalar vi oss att vi gillar mångfald och vi gillar olika, men vi gillar olika så länge alla gillar likadant. Och det där funkar liksom inte riktigt när det hettar till. Och då kommer den här liksom mobbningskulturen fram där man fryses ut ur offentligheten. Och det var ju många av de här forskarna som intog en annan position som ju också berättade i efterhand om hur de upplevde det. Och det där är farligt, därför att idag handlar det om migrationen, imorgon om corona, om två dagar om någonting annat. Och vad är det för perspektiv som försvinner på vägen när vi då pendlar så här hela tiden? Det, jag bara lägga till att jag tyckte det där var så intressant. Ofta under pandemin så sa ju folk så här att men du får tänka på att de som har kritiserat strategin som Lena Einhorn och company, de har ju ändå en väldigt gäll ton och de är ju rätt hårda och de har ju sagt på Folkhälsomyndigheten att de blir ledsna och upprörda och att det är jobbigt att bli kritiserad och sådär. Och då likställdes det hela som att problemet vore människors känslor i offentligheten. Det kan ju vara ett problem på vissa sätt. Men jag gissar att det i alla fall det jag tänker på när du säger så, Alice, är att det inte huvudsaken är inte vem som blir ledsen efter att det blivit ifrågasatt, om det är på sociala medier eller i en debatt eller i en debattartikel eller om man blir kallad talanglös till exempel, som Tegnell blev. Utan huvudsaken är ju om en viss sida hela tiden undermineras så att de människor som kan tänka sig hålla med om den åsikten tänker en, två, tre gånger innan de yttrar den. Och så, det skedde under pandemin, helt klart. Jag har juniora forskarkollegor som hörde av sig och sa att ja, jag håller med om din kritik, men med de människorna som tycker så som vi vet nu att alla tycker så tänker inte jag riskera min karriär. Och då blir det sociala priset så högt att man börjar fundera på hur det påverkar karriär, hur det påverkar sociala relationer, hur man framstår om man då är kritisk. Och det där är otroligt farligt i ett samhälle som gör anspråk på att vara vetenskapligt. Därför att den vetenskapliga metoden handlar ju också om oenighet och det är så man driver processen framåt.
Så att det finns något djupt osunt i den här rädslan för att sticka ut hakan och lämna flocken som gör oss dumma i huvudet, skulle jag säga, helt klart. Kjell Estmark har en jättebra metafor i en bok som heter Resan till Thule, som är en satir över Sverige. Och då är det en fransk gäst, tror jag det, som åker runt i landet. Alla medborgarna skelar, för de tittar alltid lite vid sidan om för att se vad den allmänna åsikten är. Och till slut så kommer den till ett ställe där det finns en glaskupa. Och den är tom, men alla vördar den här glaskupan. Han frågar varför. Jo, men där finns åsikten. Och ibland så lyfter de på glaskupan och byter ut åsikten där. Och då vet alla det. Om vi nu antar att vi är så här. Det kanske finns personer i publiken som vill invända sen. Men vad beror det då på att vi är så konsensusinriktade? Vad är historien bakom? Alltså, en väldigt given analys är ju det här som man också kan få skit för att säga, men att vi är fredsskadade. Jag vet att när Elisabeth Åsbrink skrev om det i samband med pandemin, då fick hon väldigt, väldigt hetska reaktioner och folk menade att du kan inte använda ordet fred och skadad i samma mening eller samma ordens, därför att fred är alltid någonting vackert och det, man kan inte på något sätt vara skadad av fred. Men när man säger att Sverige skulle vara fredsskadat, då menar man ju så här. Man menar inte att det hade varit bättre ifall vi hade haft mer krig. Men man menar att det finns en kostnad som vi har betalat genom att inte ha krig. Och den kostnaden består ju delvis i det här att i de flesta länder där man har varit med om krig och ockupationer och så vidare, så är det oftast inte lika manikeiskt, inte lika svartvitt. Utan någon, jag vet inte hur det är din familj, min estnisk-ryska familj, så någon blev deporterad till Sibirien. Någon gick med i pionjärerna och var med i partiet, alltså kommunistpartiet. Alltså folk svek sina övertygelser, folk råkade ut för hemskheter, man kompromissade med sina principer. Det är svårt att vara helt självgod och alla har förövare och offer ofta i sin rätt närliggande familjehistoria. Och det där tror jag finns till exempel i Finland också, har jag förstått, mycket mer än i Sverige. Därför att våra historier handlar ju inte om det, inte i närtid i alla fall. Till exempel under andra världskriget. Så det är en fråga. Vad tänker du, Alice? Ja. Men jag tänker också att det finns ett... I länder där man har upplevt åsiktsförtryck så finns det också en respekt och en vördnad för åsiktsfrihetens liksom fundamentala värde i en demokrati. Vi svänger oss mycket med vid riksdagens öppnande kring värden av yttrandefrihet och åsiktsfrihet. Men vad betyder det egentligen? Jo, det betyder att man är oenig. Och i Sverige är det vackraste ordet konsensus. Och det är jättebra att man kan komma fram till någonting. Men vägen till konsensus måste bygga på att människor får tycka olika och tänka olika och yttra den olikheten. Och jag som då kommer från en familj som flydde kommunismen, för oss har det alltid varit ett levande samtalsämne. Det spelar ingen roll varför man tycker som man gör. Det viktiga är att man vågar utmana sin egen tanke och att ofta också försöka reflektera kring vad det är för tankar man inte tänker av rädsla för någonting. Och i ett kommunistiskt land, ja, då är det den yttre repressionen man är rädd för. I Sverige så är det just det här sociala, att sticka ut. Och det kan handla om att inte ha de där fotriktiga skorna. Men det kan också handla om att våga sätta sig upp i ett jobbsammanhang och säga att nej, men jag tycker inte så här. Och sen stå ut med obehaget som följer när alla blir så här. Va? Det intressanta är att ofta så är det fler som inte heller håller med, men som av olika skäl inte vågar. Och då är det en fråga, vad är det för kultur vi odlar? Vad premieras i det svenska samhället? Är det följsamheten? Eller är det kreativiteten? Vi vill tro att vi är kreativa. Men jag menar att vi är väldigt liksom formstyrda. Och kanske är det också så att, men att Sverige var ett fattigt land väldigt länge. Vi levde i våra små bygder. Vi hade väldigt stor koll på varandra.
Välfärdsstaten kan också bidra. Jag har tänkt mycket på det här kring att vi var så uppskattade av det svenska systemet också under corona, därför att det innebar inga uppoffringar för individen. Och det där med uppoffringar har vi också lagt på välfärdsstaten. Det är välfärdsstaten som tar hand om våra barn, våra äldre, våra sjuka. Och det där är en deal som vi är nöjda med. Det här skulle kostat på för varje enskild individ att börja leva på ett sätt för att skydda de här äldre, sårbara personerna i samhället. Så att jag tror att det är mycket som går tillbaka väldigt långt, och i andra länder så återkommer jag här med mina ytliga klädmetaforer, men i andra länder så skulle man ju bli förnärmad om man dök upp på scenen tillsammans med någon som hade likadan klänning som en själv. I Sverige känns det ganska bra att vi håller oss på samma nivå, att ingen sticker ut, att vi är lite likadana. Och den som sticker ut, du där i din röda klänning, vi sitter här i svart. Hur vågar du? Vem tror du att du är egentligen? Det är så intressant det du säger med kreativiteten. För jag tittade just igen på ett av de vanligaste måtten för att mäta vad man kallar för den auktoritära kontra den öppna eller frihetliga personligheten. Det är väldigt enkelt och man kan ifrågasätta det, men det enklaste sättet är att titta på vad är det för värden folk tycker att man ska lära barn. Och det har jag med lite i boken också. Och då brukar man säga att lydnad är såklart auktoritärt. Och sen det mest frihetliga är självständighet, men också fantasi. Och svenskarna får rätt höga poäng på att vi lär barn självständighet och även tolerans och så. Men fantasi, det är faktiskt inte ens en majoritet av svenskarna som väljer ut det ur den här listan. Det är 44% som väljer det när de måste välja fem värden då. Och det är intressant. Samtidigt väljer folk skötsamhet. Så det är inte bara att den här klänningen är svart, utan den ska vara rätt proper ändå. Och den ska inte vara för fransig i kanten, så att säga. Och den där skötsamheten tycker jag finns i det här också, att vi har relativt idylliskt på många sätt och gillar ordning. Det har lett mig nu att min klänning är helt fel. Nej, det är inte rätt. Men det låter ju väldigt härligt att bara ha den här frihetliga personligheten och inte den auktoritära personligheten. Men finns det inte någonting bra med att uppskatta skötsamhet och lydnad? Och det måste ju ha någon win. Ja, visst, vi är ju otroligt lättstyrda, så är det ju. Och för goda syften också, jag är ju mer positiv till välfärdsstaten än vad Alice är. Det har ju gagnat oss enormt att vi har haft den här samförståndskulturen, tänker jag mig. Men det är möjligt att det idag ihop med också sociala medier och en annan typ av ytterligare koll på vad alla tycker. Det vi hela tiden i byxfickan liksom kan kolla och stämma av oss själva med vad åsikten i glaskupan är. Att det går för långt i vår tidevarv. Men det är möjligt att det var hjälpsamt. Jag tänker också att i andra länder så uppstår ett samtal av att man tycker olika. Alltså, det är då samtalet börjar. I Sverige upplever jag ganska ofta då som bland annat intog då de kontroversiella åsikterna 2015, att samtalet avslutas med att vi upptäcker att vi tycker olika. Och att det också innebär inte bara att jag har en åsikt, utan min åsikt säger också vem jag är. Så man kan liksom inte frikoppla sitt åsiktspaket från vem man blir och vem man identifieras som. Och det där är väldigt obehagligt. Och det är obehagligt för vi är flockdjur. Och det är den här paradoxen som blir så svår att förhålla sig till. Så jag skulle ju liksom efterlysa fler samtal där man, wow, du tycker inte som jag. Gud vad spännande, varför? Och sen så kan man liksom tycka om varandra ändå fast att man tycker olika. Det är för mig att vara tolerant. Inte det som vi ägnar oss åt i Sverige, att vi fryser ut de som av olika skäl tycker annorlunda, fram tills det slår över åt andra hållet och det blir okej och rätt att tycka det som förut var fel. Men du Alice, du återkommer ju gärna till 2015 nu. Och där var du ju ute och hade en annan åsikt än vad som först kanske var det mest liksom, normala. Du har ju en persona av att vara tuff och stark och så, men om du ändå skulle beskriva hur det kändes, kommer du ihåg? Ja, gud, ja. Det var otroligt obehagligt.
På vilket jag sätt? Var ju nytillträdd polisredaktör på GP och hade ju kastats in i ett getingbo som jag var helt oförberedd på. Jag var 30 år, hade aldrig varit chef. Åkte till Göteborg med ett mandat från ledningen att sätta GP på kartan och åkte ner med pärlor. Liksom. Det skulle det var 2015. Det var 2015. Ah. Det var i mars 2015. Ah. Och därtill då så intog jag de här positionerna i migrationsfrågan som på den tiden inte var okej. De blev okej den 24 november när Stefan Löfven vid en presskonferens sa att det var okej. Och sen dess har det varit okej. Men fram tills dess så var det rasism, det jag sa, som sen Stefan Löfven och Miljöpartiet också sa. Men hur som haver, det är klart att det påverkar. Det påverkar en otroligt mycket eftersom det finns en dramaturgi i en tv-sändning där jag väljs ut för att vara ond och jag ska då argumentera för en linje i det här fallet att det finns en koppling mellan hur stor migration vi kan ha och hur väl vår integration kan fungera. Jag ställs då i tv-sändning mot någon som känner att vi borde kunna öppna vårt land. Jag som flyktingbarn känner exakt samma sak. Men jag väljer i mitt yrke att inta ett annat perspektiv som inte är det känslobaserade. Och sen så blir ju nidbilden av mig att jag är kontroversiell. Jag kommer vara kontroversiell resten av livet trots att alla tycker som jag numera i den här frågan. Men den där stämpeln kommer alltid följa mig. Och det är klart att det har varit otroligt tufft men också otroligt värdefullt. Därför att jag kan ju nu se debatt efter debatt efter debatt att det är samma mekanismer som spelar. Och den kanske viktigaste lärdomen som jag tog med mig från de åren, det var att det inte är andra människor som definierar vem man är. Och den insikten kan låta banal, men den ger sån styrka. Därför att när jag går och lägger mig så är det mig själv jag ser i spegeln. Det är inte någon på Twitter som tycker att jag är ond. Och de får fortsätta att tycka det. Men det är inte det som definierar min gärning eller mig som person. Men kändes det så ett tag innan dess? Alltså, hur kändes det? Nej, jag har aldrig tänkt att jag är ond. Nej, såklart. Det har jag inte gjort. Men däremot så är det klart att man funderar på vad det är som gör att det kan bli så infekterat. Mm. Och jag tror att det handlar just om det här att många känner saker och att man försöker implementera det man känner till det som borde vara liksom policymässigt korrekt. Mm. Och om man då inte intar det sättet att se på världen, ja då hamnar man liksom fel i den här väldigt polariserade diskussionen som mycket är gott och ont, svart eller vitt. Och det finns inga sådana ståndpunkter skulle jag säga när det väl är svåra avvägningar. För det är just avvägningar. Och det var det med pandemin och det är det med migrationen och det är det med försvaret och det är det med allting som spelar roll. Det är avvägningar och man måste vara öppen med vilka avvägningar man gör och vilka prioriteringar man gör och vem det är som offras. För det är alltid någon som offras när man väljer. Jag tycker det här med känslorna som du tar upp är så intressant därför att jag gissar att det ju var så att du beskriver ju att du gick emot dina känslor delvis och du mötte folk då som var öppna med sina känslor. Och samtidigt så är det ju ofta så att då tolkar man den mer restriktiva linjen som du stod för som just känslodriven och ovetenskaplig och irrationell och att man är arg eller spelar på ilska. Men ett ytterligare problem här är ju att vi ofta i Sverige tyvärr inte vill veta om eller kännas vid våra känslor i de här frågorna. Ibland så är det så att vi är öppna med att det är känslor. Men ofta så är det så att vi tror att vissa känslor är rationella. Och då är det knappt ens känslor. Så att vara optimist, att verkligen tro på det bästa, lite Pollyanna-artat. Och att ha tillit till en del. En att känsla. Vara naiv är väldigt fint också. Ja, möjligen. Ja. Är det då? Det vet jag inte. Det vet jag inte riktigt i och för sig. Men tänk på alla som säger att de var naiva. Ah, ja.
Och i efterhand så var man naiv. Och det är ett tecken på att man ville väl. Det är en bättre ursäkt än att... Än att man liksom inte tänkte. Ja. Okay. Ja, man var som ett, just det, man var som ett barn. Ja. Precis. Jo, men och oro, det är ju också en känsla som är väldigt stämplad som dålig i Sverige. Den är till och med så stämplad så att vi hade det som en del av vår coronastrategi, att vi skulle dämpa oron. Och det har ju kommissionen lyft fram i sin slutrapport. Ingen vet riktigt varifrån det här kom. Och nu håller vi på med samma sak, delvis i Ukraina-krisen. Myndigheterna har samma narrativ. Om man går in på MSB:s hemsida till exempel, så handlar det väldigt mycket om hur vi ska dämpa vår oro. Och man agerar terapeut åt medborgarna. Och det där utan att egentligen kunna erbjuda det som terapeuter egentligen bör erbjuda. Och det där tycker jag är djupt problematiskt. Att oro som har en... Ja, den har ju en aspekt av att man gör en analys också. Att det här kommer inte gå. Vi måste förbereda oss på olika saker. Att det inte får uttryckas. Samtidigt är det inte ett ganska stort problem att vi har en väldigt riskorienterad politik där man fokuserar på risker som ligger nära. Alltså jag tänker, det kan vara svårt att få fram andra värden än att rädda just liv när det gäller från just covid-pandemin till exempel. Alltså jag menar, kan det inte finnas ett värde i att få människor att tänka på risker som kan ligga längre fram eller längre bort från fokus? Ja, men det gjorde ju folk. Som jag nämnde där i början så var ju folk extremt oroliga över ekonomin. Tittar man på vilka som fick utrymme i media den där våren 2020, så var det faktiskt företagsledare som var den största gruppen, så att säga, yrkeskategorin, som fick tala om den förestående krisen. Ni kanske minns Kerstin Hessius som gjorde ett jättestort utspel. Den kvällen så skulle egentligen Joakim Rocklöv, som var en kritiker av den svenska strategin, har talat. Han blev inställd av olika skäl, och sen kom Hessius och körde det här väldigt starka alarmistiska narrativet om en förestående kris alla 30-talet ungefär i Tyskland. Jag tror hon till och med nämnde det. Och det där påverkade ju folk jättemycket, så folk var ju jätteoroliga, så den oron, den var legitim. Och då framstod ju Sveriges extrema minimjölkstrategi som en mellanmjölkstrategi, därför att det hon ville var någonting ännu mindre. Så man liksom lyckades vända det här narrativet på något sätt. Näringsministern Ibrahim Baylan kallade henne vår hjälte. Och alltså det här belyser att det ju visst är så att känslor kommer fram som oro. De kanaliseras då bara till andra frågor. Och den andra oron, det var ju för det här med psykisk ohälsa. Men ju mer rapporter det kom sen som visade att den psykiska ohälsans skräcken för den var överdriven, desto mer verkar det också som att även rädslan från första början inte var särskilt rationell, för att de här rapporterna lyftes inte fram och så vidare, utan den svenska befolkningens oro för att pandemin skulle förvärra den psykiska ohälsan, den förblev konstant hög hela tiden, trots att även Folkhälsomyndigheten efter ungefär ett år kunde liksom konstatera i en forskningsöversikt att ja, det här verkar inte vara så allvarligt som vi trodde, alltså runt om i världen också. Vi ska inte heller fastna i en coronadebatt här. Men nu när vi inte har andra sidan här kanske man bara ska säga att samtidigt har ju inte heller den svenska överdödligheten hamnat på den nivå man trodde att den skulle göra. Utan vi har ändå hamnat bättre till än vad man trodde då. Men vi ska gå vidare till, ska vi prata lite om svenska värderingar också. För nu har vi varit ganska överens här om att det är bra med pluralism och olika åsikter och sådär. För några år sedan i debatten lät det ju annorlunda. Det var mycket snack om att vi ändå behöver enas om några svenska kärnvärderingar, något som är det svenska. Finns det några svenska värderingar, Alice? Alltså så här, när man kommer då utifrån så är det helt uppenbart att ja, det gör det. Skötsamheten är inte en värdering, men det är ett ideal som präglar det svenska samhället väldigt mycket. Och den i kombination med andra sådana ideal skapar det svenska. Och ska man kunna integrera människor så måste man kunna definiera vad de ska integreras till. Särskilt som man då
förstår att människor som flyr för någonting, inte sällan om man tittar på minoriteter, för att de inte får uttrycka sin kultur i en majoritetskultur. Det räcker så att säga för dem för att vilja fly. Då måste man, om man förstår att andra har en kultur och värderingar, också förstå att man själv har det. Och annars kan man liksom inte integreras, för det finns inget att integreras till. Och det framstår som högst osannolikt att Sverige skulle vara det enda land i hela världen som saknar just det här som alla andra har. Jag köper inte det. Och jag skulle säga att det finns, men det är väldigt outtalat. Men du vet när du gör fel. Och du kan bara göra fel när du kommer utifrån. Därför att du har inte fått med dig det i det här självklara liksom, som omsluter oss när vi väl är innanför. Och jag brukar tala om att det finns ett mellanförskap i Sverige. Att den yttre gränsen till Sverige har varit förhållandevis enkel att passera. Det har varit lätt jämfört med många andra länder att komma till Sverige. Men det är väldigt svårt att komma in i det svenska samhället. Det är lätt att komma in i staten men inte i samhället. Och då hamnar människor i det här mellanförskapet mellan den yttre gränsen och samhället. Och det där skapar otroligt mycket lidande och problem, alltså faktiska problem. Vad ska man göra då? Vad ska man göra? Nej, men jag tror att ska man integrera människor, så måste man börja med att definiera vad är vi för någonting? Vad förväntar vi oss av dig? Vilka delar krävs i form av identifikation, lojalitet? Den sortens frågor som är väldigt svåra att tala om, eftersom vi inte är vana att tala om dem, därför att vi har inte behövt tala om dem. Vi har levt i fred i 200 år. Vi har inte blivit hotade i vår identitet. Men jag tror att många som kommer hit letar efter de här ledtrådarna. För mig till exempel, jag brukar lyfta det här exemplet med Lucia-firandet i skolan när jag kom till Lund 89 veckor innan muren föll. Och jag blev vald till klassens Lucia. Jag kunde ingen svenska, jag hade med mig en tolk. Men de andra barnen tyckte att Lucia, hon kom ju från Italien, så hon var ju mörkhårig. Och jag var den enda mörkhåriga i klassen, för att alla andra var blonda. Så jag blev då vald till Lucia. Jag visste inte vad det var, men jag förstod att det var otroligt stort att bli vald till Lucia. Och jag står där på bilderna och säger inte ett ord. Men jag känner mig så otroligt stolt över att just jag blev vald. Mm. Och jag tror att i vår vilja att inte kränka eller marginalisera eller såra människor, så har vi också skalat bort mycket av det här som vi inte behöver tala om, för att det är så självklart. Men det är det som är biljetten in för oss andra. Det är de här symbolerna som är så lätta att ta för givna. Det är svårt att vara konkret, men man känner det när man är där. När man är där. Vad tänker du om detta, Jana? Ja, jag tänker på en Uppsala statsvetare, Herbert Tingsten. Jag känner att jag har så mycket Lund här, men lite Uppsala ska det vara. Han påminde mot slutet av sitt liv om att det finns vissa primitiva stammar som kallar sig själva för människorna, helt enkelt. Det är ju ett sätt vi inte talar på längre, men det kan ju vara värt att använda de politiskt inkorrekta orden för att just belysa det som du säger, Alice, att den här oviljan att erkänna att det finns någonting som utmärker svenskar är ju lite provinciell också. Det är lite som att vi inte alltid har haft så mycket med andra kulturer att göra, att vi kanske inte alltid ens har märkt att vi är annorlunda, för så fort vi har med andra kulturer att göra så märker vi ju det, och nu med större invandring så märker ju många det även i vardagen. Så är det. Jag tror att en viktig aspekt är det här med anspråkslösheten / jantelagen, men man kanske kan kalla anspråkslöshet snarare. Odalbonden av Geijer är en känd dikt där han säger att ej buller älskar jag och bång, vad stort sker, det sker tyst. Det kan man ju använda för massa olika saker, hur man byter åsikt i Sverige, men också för någonting som har sina positiva sidor också. Vi gillar ju inte det här med flärd, vi gillar inte det bombastiska ofta. Vi tror ofta då att det bombastiska måste vara ett uttryck för något annat som ligger bakom det. Så är det ju med patriotismen då.
En kollega sa till mig när jag åkte till Norge för inte så länge sedan att ja, men då kommer du få se patrioter. Och det är så roligt därför att det är väldigt tydligt att svenskar inte ligger norrmännen långt efter i nationell stolthet, nationell chauvinism, alltså tror att man är bättre än andra folk, i okritisk patriotism, att man inte vill kritisera egna landet och sådär. Så på alla de här forskningsmässiga måtten så är vi jättepatriotiska. Men bara för att vi inte håller på med 17 maj, folkdräkter och flaggor lika mycket, så tror ändå till och med disputerade statsvetare att vi är på något sätt mer anspråkslösa. Och den aspekten, det där med det sättet att förhålla sig, att ytan blir en symbol för att man är på något sätt stillsamt rationell och inte tar för stor plats. Det där tror jag är någonting som kan vara viktigt för. Och så kommer en invandrare och blir ut sig i en stor. Men nu har vi pratat om när vi pratat om hur viktigt det är att få vara olika och att få tycka olika, så ska vi verkligen avkräva något annat bara för att den är invandrare, att den ska komma hit och anpassa sig. Alltså, nej, jag tycker inte. Vad är vi ute efter egentligen? Nej, jag tycker inte att vi ska ha politik som har till exempel. Jag tycker inte att vi ska ha värderingstest till exempel för medborgarskap. Trots att jag då menar att en gemensam nationell identitet kan ha positiva sidor, inte bara negativa. Men det är ju för att identitet handlar inte alls bara om värderingar. Vi är lite besatta av det här med värderingar på sistone. Och det är ju inte alls det som får människor att ticka ofta. Utan till exempel så visar jag en ny artikel, forskningsartikel som jag har ute med en danska nyligen. Att invandrare i Danmark och deras barn, de som känner en stark anknytning till Danmark, en stark stolthet över att vara danskar, de blir också mer tillitsfulla. Det är någonting positivt, menar vi då. Och det håller även om vi tar hänsyn till, kontrollerar för, om man ska vara vetenskaplig, i vilken mån de delar värderingar med andra danskar. Alltså, även invandrare som inte delar, så att säga, danska värderingar. Och då pratar jag inte om demokratiska värderingar, utan mer sånt här som religiositet och sånt. Får den här boosten av en gemensam känsla av att de är danska. Det behöver inte vara så tjockt, det behöver inte fyllas med så himla mycket liksom värderingsinnehåll. Det kan räcka med att vi blir påminda om av olika nationella symboler, olika helgdagar och ibland sportevents, att vi har det här gemensamma, den gemensamma identiteten. Och du vet ju även från socialpsykologin att det är väldigt lätt att påminna folk om en gemensam övergripande gruppidentitet. Och det kan ha farliga konsekvenser när den gruppen är hotad, men det kan också ha väldigt starka motiverande konsekvenser att hjälpas åt inom gruppen. Vad tänker du om detta? Nej, men jag tänker att man kan ju inte tvinga människor, men det är också i ett möte med en annan kultur som man både får syn på sig själv och på den andra. Och det är ju det mötet som man också blir någonting tillsammans. Och om man tänker då att en kultur är liksom som ett isberg, då gillar ju vi i Sverige mångfald när det handlar om yttre uttryck. Alltså att man tar med sig sin mat eller att man tar med sig sin musik eller sina kläder eller vad det kan vara. Men vi tycker inte om att man tar med sig sin kvinnosyn eller sin syn på barnuppfostran eller sin syn på familjen eller sin syn på statens roll kontra samhällets roll. Så är vi, vilka menar vi nu? Nej, men liksom, vi pratar om någon slags allmän svenskhet. Ja. Mm. Vi har ju väldigt svårt för män som av kulturella själ slår sina fruar. Ja, eller andra män som slår Ja, men det finns en skillnad här. Och den skillnaden består i att om du tar en hederskontext så slår du ju din fru eller begränsar hennes liv i enlighet med den kulturen. Mm. En svensk man som slår sin fru eller begränsar hennes liv gör det i strid med den svenska kulturen. Det är inte någonting som är subventionerat av hans familj. Det är ingenting som görs. Det är ingenting som görs liksom av de här yttre faktorerna. Och det är väldigt viktigt att hålla isär vad som sker i linje med någonting och vad som sker i strid med någonting. Och det är det jag menar, att
vi kan inte kräva att människor ska anpassa sig. Men jag tror att vi gör människor en otjänst om vi inte är tydliga med att i Sverige så värdesätter vi individuell frihet. Vi värdesätter kvinnans självständighet. Vi värdesätter människor, om vi ska vara helt franka, som är religiösa, men som är religiösa hemma och som inte uttrycker det. Men räcker det inte med lagen? Det är ju olagligt att slå sin fru. Behöver man göra det svårare än så? Ja, alltså det är klart att det är olagligt att slå sin fru, men vi behöver inte ta det till den extremen att man slår sin fru. Det jag menar är att det finns ett kulturellt inslag just i hur man ser på kontrollerandet av sin fru. Om det är då en del av en accepterat förhållningssätt eller inte. Och i vår del av världen, vi ska komma ihåg att när man tittar på de här värderingskartorna så ligger ju Sverige i den här extremen. Och många av de länder som människor kommit till Sverige ligger här. Så att det är liksom, vi måste förhålla oss. Vi kan tycka om det eller inte tycka om det. Och vad ska man göra då? Alltså vad är den politiska... Jag vill säga att människors värderingar ändras ju faktiskt över tid. Och det är jättebra. Det vet vi ju. För det första så det här att Sverige ligger extremt i den här World Value Survey-kartan, det får man ju höra hela tiden och det stämmer ju. Men den mäter egentligen inte frihet så mycket. Den mäter ju för sig politisk frihet. Men i den ingår till exempel tillit. Så det är delvis tilliten som placerar oss så där högt upp. Sen ingår det också att man inte till exempel fördömer homosexualitet. Så en viss slags frihet ingår ju också. Det är sant. Men det är inte frihet i det här vardagliga sättet som vi tänker oss att man gör som man vill eller att man är självständig och oberoende och så. Och tittar man på traditionalism, då är faktiskt svenskar mer traditionella än nyanlända. Det nämnde jag. På vilket sätt? Ja, på det sättet att om man frågar hur viktigt det är att föra vidare sina traditioner hemifrån inom familjen, då svarar svenskar i en mycket högre grad än nyanlända invandrare att det är viktigt. Och det tycker jag man såg under pandemin. Det var väldigt, väldigt viktigt att vi skulle fira saker precis som vi alltid har firat det. Jag som råkade vara i England under en del av det här såg en helt annan flexibilitet. Folk ställde in, ställde om. Det var liksom ingen större grej. Man kanske störde sig på annat snarare. Men i Sverige var ju de här gemensamma högtiderna att inte kunna fira jul som varje år. Att vi är sekulära spelar liksom ingen större roll i sammanhanget, för att det är ändå en väldigt dogmatisk syn på hur man ska fira de här högtiderna, kan jag tycka. Så vi ska inte, det blir svårt det här eftersom det blir lite hycklande ibland när vi säger att vi är så frihetliga och invandrarna kommer med sina traditioner, eftersom vi också har vår traditionalism. Och sen har vi också vår kvinnosyn. Det där är ju, det är ledsen att jag tjatar om pandemin, men just när det gäller kvinnosynen så var ju det där så tydligt att vi hade en manlig maktbunker i princip på Folkhälsomyndigheten som folk mer eller mindre dyrkade. Vi hade pappa Giesecke som kallade Tegnell sin pojke. Han kallade även generaldirektören på Folkhälsomyndigheten sin pojke. De här tre männen med sin giftiga homosocialitet, skulle jag kalla det för. Nu är det här som kan försvara sig. För ja. Det är inte något jag hittar på, utan så här var det ju. Mm. Och det som var roligt var att vi... Men det som var roligt var att vi ändå tänkte att just det här, att vi lyssnade på de här killarna och tyckte att det var rätt. Att det var öppet. Att vi var de öppna och de ohierarkiska. Så det var ju det som var, det var det här hyckleriet som jag i alla fall tyckte var väldigt svårt att hantera. Att det var den öppna linjen, det var ju de andra länderna som stängde ner och så vidare och som råkade ha kvinnliga statsministrar redan då som ville ha starka ledare och så. Vi ville ju, såg vi inte som, ha starka ledare eller något sånt där. Trots att vi då hade... Ni har säkert sett de här bilderna med Tegnell på olika typer av muggar och sådär. Men det fanns ju också en väldigt rolig, tycker jag, bild som fångar svenskheten. Och det var en tygkasse. En tygkasse, ni vet, som står ju för att man är miljömedveten, man är... ofta om man är man så har man kanske en man bun samtidigt, lite hipsterart och sådär. Och så har man den här tygkassen, så har man lite böcker i den och är lite djup och sådär. Och den här tygkassen hade då, som såldes, en bild på Tegnell som Rambo.
med jättestora muskulösa armar, jättestort vapen och en enorm Sverigeflagga bakom. Och det där var på något sätt pandemin för mig i ett nötskal. Tygkasse, progressiva, men vad fyllde vi det med för? Måste innehåll? Skaffa en sån. Nu, ett genusperspektiv på pandemin känns otroligt svenskt tycker jag. Nu måste vi runda av vårt lilla samtal här för att vi ska öppna för en frågestund exakt klockan 8 hade jag lovat att göra det och det är nu. Eller hur, personen med mikrofonen? Madina. Vi kom aldrig till försvarsviljan. Jag tänkte att vi skulle prata om, men det kanske är någon i publiken som vill prata om det. Är det någon som har en fråga? Där har vi en och där har vi en. Och där har vi en. Var har vi micken? Du får gärna, om du vill, får du gärna berätta vad det heter, för det är trevligt. Så, nu så. Är det, ja. Hej, Evelina heter jag, Evelina Wallin. Tack för ett intressant samtal. Men den här World War Value Survey-mappen ni pratade om, i aspekten sekularism snarare, eller så här, för jag är personligt kristet troende och har då givetvis funderat mycket på hur det här påverkar vårt samhälle, alltså vad sekulariteten gör, och då liksom inte i former av traditioner utan snarare i en förtröstan på Gud och liksom en tillgivenhet som vi är så brutalt annorlunda jämfört med resten av världen, och liksom vad är era bilder av att vad gör det här med människors liv, vad gör det här med människors perspektiv, och även vad tror ni, kommer Sverige fortsätta sekulariseras, och då inte liksom i traditioner utan i en personlig gudstro, eller så här, för en reflektion som kommer upp ibland i sociala medier är sånt att vi sätter vår gudstro i annat, typ i ideologier, så som att feminismen blir en gud. Så lite reflektioner över det skulle jag gärna vilja höra. Tack. Vem vill börja? Jättebra fråga. Wow. Ja, det var en jättebra fråga, verkligen. Det är två saker tänker jag på. Det är att man brukar tala om nationalismen som en religion. Att den fyller både de här behoven av gemenskap och anknytning, men också transcendens, att den går över tid, att man känner samhörighet, att man kan hantera sin egen död genom att man vet att det kommer fortsätta människor här på det man har bidragit med förhoppningsvis till samhället. Men också de negativa aspekterna av intolerans och hierarkier. Och det andra som vissa menar att vi har gjort religion i Sverige är ju moderniteten. Det är lite så att moderniteten tog över ungefär när folk blev mer och mer sekulariserade på 20-30-talet. Och sedan dess så har vi ju till en del nästan dyrkat det här med framsteget. Och tanken på att vi ligger där i framkant på World Value Survey blir vi ju lite till oss av. Alltså. För att vi tänker oss att det sker, jag tror Engelhardt som har satt ihop den här kartan till och med använt ordet, att det kommer att bli en Swedenization of the world. Att vi ligger där och så nice. Kommer andra komma efter. Och då... och jag tänker ju då på att det här till en viss del gömmer ju någonting som är att vi inte alls bara är så himla moderna som vi tror, utan vi tittar bakåt, vi tittar så långt bort som till Axel Oxenstierna och stormaktstiden. Och vi tittar inåt till våra känslor också, så den här synen på oss själva som framtidsfolket döljer en del, men till en del så är ju det vi tror på kanske snarare än det vi alltid egentligen känner. Det handlar ju inte alls om religion, jag är ledsen. Alice, har du några tankar om religionen? Nej, men många av dem som kommer har ju en annan relation till Gud, och vi är ovana vid att hantera den sortens religiositet i vårt samhälle, och jag tror att det är bra att vi får anledning att diskutera det, och vi vill ju gärna hålla det privat liksom. Och det är det jag menar också, att där kan det ju bli en krock
Kommer man från ett samhälle där Gud är ett levande väsen i samhället till ett samhälle där det är en privat sak, så uppstår en potentiell konflikt, och det belyser ju också vårt förhållande till Gud. Men jag har ju ett vinterprat pratat om kärlek, och där menar jag ju att den moderna synen på kärlek ju också liknar synen på alltså den gamla synen på religion. Vad intressant, hur menar du då? Nej, men jag menar att om man Gud skulle rädda en, Gud var meningen. Mm. Det har vi överfört till partnern i den kärleksmässiga relationen. Inte barnen. Vad sa du? Inte barnen då. Ja, men först måste man kanske tycka om varandra innan det blir några barn. men liksom, vi har flyttat den här allsmäktiga makten. Vi har såna förväntningar på varandra i våra mellanmänskliga relationer idag, och vi fyller ett tomrum där vi också har förväntningar på varandra och på oss själva som är övermänskliga, och som jag då i den här som vinterpratet menar leder till både en märklig syn på kärlek, men också skulle kunna förklara varför kärlek gör så himla ont. Ja. Därför att vi blir så besvikna. Mm. Det är hela livet som är. Ja, det är hela livet. Har vi någon mer fråga? Det hade vi. Var har vi mikrofonen då? Vi hade flera stycken. En där, en där, en där, en där. Ja, hej. Johanna Trapp heter jag. Och jag vill tacka för ett väldigt fint samtal. Och framförallt vill jag bara säga till Alice att jag tycker det är väldigt häftigt att vara här. För att du har varit en förebild för mig väldigt länge. Och det är roligt att få se dig live. Tack så mycket. Och jag har suttit och tänkt här medan ni har pratat. Och suttit och tittat upp i taket lite och tänkt på det begreppet svenskhet. Jag har en släkt från Dalarna som tillhör den älvdalska minoriteten och känner väldigt starkt över det. Och då har jag också släkt som känner väldigt starkt med till exempel samer och har beröringspunkter med dem. Och då vill jag mer bara höra lite om era tankar kring bredden på det begreppet svenskhet. För ofta har man folk som kanske är nyanlända i Sverige som pratar om ett mellanförskap, som ni gjorde tidigare. Men kanske då mer aspekten på bredheten i det gammelsvenska, alltså det som har varit i Sverige så länge. Och varit både parallellt och en del med det som vi kanske mer pratat om som är svenskt här idag. Kanske en stor fråga, men bara värt att tänka på kanske. Alice, vill du börja? Jag är inte helt säker på att jag förstår frågan. Jag förstår resonemanget, men jag förstår inte riktigt frågan. Men jag kanske tänker mer lite så på... Men man pratar om så här hur det svenska som vi pratar om idag skiljer sig från kanske en människa som kommer från ett annat land eller annan kultur. Men att det också finns kulturer i Sverige som kanske skiljer sig regionalt. Alltså bara det, liksom, att det är skillnad på om man är från Skåne eller liksom Dalarna eller Härjedalen. Och kanske mer hur det skiljer sig i Sverige och hur bred den svenskheten som vi pratar om idag med alla de aspekterna kan vara, om ni förstår mig då. Jag tänker. Kan man vara lundansare och svensk? Ja, och så här hur det... Absolut. Och jag tror det är många som känner det, som bor här och känner så här, att det bara är... Hallänning, europé. Ja, precis. Ja, men lite på det spåret är det jag tänker. Nej, men jag tror att man gör sin otjänst om man tror att svenskheten är något statiskt eller någonting som bara kan definieras med ett ord. Ja. Liksom. Svenskhet är ju en massa olika identiteter. Alla här inne är ju svenskar och har en syn på sin svenskhet. Och det här stad- och landperspektivet som du lyfter, det blir ju allt viktigare i också den politiska debatten. Därför att man lever ganska parallella liv idag beroende på var man lever i Sverige. Och det påverkar ju också om man som nyanländ hamnar i en storstad eller om man hamnar i glesbygd. Därför att det är helt olika kulturer, det är helt olika dynamik. Men någonstans ändå, trots detta, så tror jag ju att det finns ett paraply av värderingar, några av dem som jag nämnde tidigare, som är övergripande och där vi
reagerar om någon bryter mot det här. Och det handlar just om synen på religion till exempel, om synen på kvinnans självständighet, om synen på individens frihet och vikten av autonomi och sådana saker. Och det finns överallt, men det blir ännu mer tydligt i en storstadskontext. Och där får man ju se att politiken har varit ganska dålig på att känna av de spänningar som finns. Och man har utvecklat politiken mycket utifrån det här storstadsperspektivet med de människor som lever sina liv i den kontexten och missat mycket av det som är resten av Sverige. Stora delar av Sverige. Och där tror jag att man har en stor hemläxa att göra. Att återigen, när man pratar om mångfald så handlar det inte om hur människor ser ut, utan det är människors perspektiv, människors idéer, människors drömmar, människors allt det här andra som inte syns, som är så mycket mer intressant att titta på. Gina, vill du? Jag kan bara lägga till att jag tycker att när man blir mer konkret och talar om kulturarv, jag tycker inte vi ska vara rädda för kulturarv. Jag är lite mer rädd för det här med svenska värderingar, att vi skulle definiera det och på något sätt kräva det av till exempel invandrare. Men kulturarv har vi ju all anledning att tala mer om. Och det är ju ofta någonting som kommer ifrån andra delar än storstäderna. Det är inte bara liksom Strindberg och Röda rummet som definierar svenskheten, utan Franske Bengtsson här nere från Skåne, liksom Fritjof Nilsson Piraten, för att nämna någon annan med lokal anknytning, Tegnér som står här utanför. Jag tror att det är ett problem att svenska skolbarn till en del kanske inte vet ens vilka de här personerna är. Och det kulturella kapitalet tillhör numera en väldigt liten elit, eller nördiga personer möjligen. Och där har vi ett potentiellt problem. Och det finns ingenting som är uteslutande med att lära sig om kulturarvet runt om i Sverige. Blir inte kruxet om man knyter det till tillhörighet dock? Alltså att vara svensk handlar ju också om att vara tillhörig Sverige, och i den bemärkelsen måste det väl vara ganska brett. Fast jag tänker att allt det här är sånt som man kan förvärva. Och så länge man inte gör svenskheten till någonting som handlar om blod och därmed omöjliggör för mig och mina barn att bli svenskar, så är det också en positiv syn på svenskhet. Du kan förvärva den, du kan förändras. Vi har en syn på människan som föränderlig. Och det tycker jag är otroligt positivt. Och att inte svenskheten bara går i arv via blod, för då är den exkluderande. Mm. Så just den här inkluderande svenskheten som man då också behöver definiera vad som ingår i den. Jag tycker inte heller man ska kräva någonting av människor. Men man ska informera människor att om du inte tar kvinnor i hand så kommer du att betraktas på ett visst sätt. Och det kan få konsekvenser. Sen kan du fortsätta att välja att inte göra det. Alltså det är så lätt att säga så här, men det som är olagligt, ja men det är enkelt. Men det svåra, där det skaver, det är det som inte är olagligt men som kan vara olämpligt. Eller som kan få konsekvenser som du ändå behöver leva med. Men jag menar, tanken är att om man knyter det till att du hör inte till om du inte tar kvinnor i hand, att det kan bli värre då, att det kan bli farligt då. Absolut, men då får vi också fundera på vad vi egentligen tycker. Alltså det är en sak att säga så här, nej det är illa om vi tycker att du inte hör till om du inte tar kvinnor i hand. Mm. Men till syvende och sist så finns det ju någon slags konsensus kring att i Sverige tar vi kvinnor i hand. Det har till och med vår statsminister sagt i Sveriges riksdag. Jag säger inte att man ska säga det. Nej. Men jag menar bara att det är en sak vad vi säger utåt och vad vi egentligen känner inuti. Mm. Och om många människor känner likadant, så är det ändå någonting som den som kommer utifrån kommer att uppleva. Mm. Jag blir inte sedd som svensk, trots att jag arbetar, trots att jag har aktier, trots att jag gör allt det här som borde göra mig i allmänhetens syn som svensk. Men det är någonting som skaver. Mm. Och då måste vi kunna prata om det. Mm. Jag tycker inte att politiker ska säga åt folk. Jag tycker folk, inte politiker ska göra det. Jag pratar om det allmänna samtalet. Och jag tror att det är viktigt att vi är ärliga. Mm. Sen kan vi tycka illa om att det är på det här viset. Mm. Men jag tror att vi gör människor en otjänst om vi inte vågar säga att ja, så sunkiga är vi. Mm. Men nu befinner sig hela det här samtalet på någon slags framstegs
plan. Alltså, svenskhet är vad vi nu bestämmer här att vi ska göra, huruvida vi ska ta kvinnor i hand eller inte, eller kräva det. Men jag tycker det är ju lite av ett symptom på att vi inte kan tala snarare om vad det är för kultur, och i bemärkelsen då kulturarv, som vi har att känna till och som man som invandrare kan tillägna sig. Sen att bli ansedd som svensk av andra, det är någonting mycket svårare. Det är möjligt att alla inte ens aspirerar på det. Det är inte säkert att alla vill bli svenskar ens, faktiskt. Nej. Kulturellt sett. Men många av de ungdomar som är födda i Sverige som vittnar om utanförskapet och vad det gör med dem, pratar just om att de inte blir betraktade som svenskar. Och då tycker jag att man är oärlig om man inte då säger att det här är någonting som människor i allmänhet verkar förvänta sig. Sen behöver inte det vara rätt eller bra. Men uppenbarligen så är det någonting som skaver i Sverige idag. Med människor som är födda här och som inte ser Sverige som sitt land och som inte ser sig själva som svenskar. Och det är ett potentiellt väldigt farligt problem för demokratin, skulle jag säga. Vi ska ta någon till publikfråga, tror jag. Vi har så himla många nämligen, så jag vill nästan inte ta upp mer tid själv. Det här framme igen, och jag vet inte vilken ordning ni... Där, ja, kör. Hej, jag heter Marcus. Och ja, tack för samtalet, det var intressant. Tänkte bara återkoppla lite till alltså det vi talade om i början. Och det är ju givetvis kopplat till det här med självbild som vi diskuterar just nu också. Någon nämnde NATO bland annat. Vi pratade lite om pandemin. Jag tänkte på... Alltså det här med när självbilden då krockar med verkligheten, och vi tar Sverige som land och stat, och tar exempelvis Sverige som rättsstat. Vi har ju en bild av att Sveriges till exempel domstolsväsende är väldigt självständigt och att det är fritt från politisering. Och det kanske stämmer till viss del, i alla fall jämförelse med vissa länder. Men om vi kollar på till exempel nämndemannasystemet i tingsrätter, och om vi kollar på häktningssystemet, så sticker Sverige ut som relativt extrema, i alla fall vad gäller häktningen. Och även liksom vad gäller ekonomisk politik, vi har ju de högsta hushållsskulderna i hela OECD, om jag inte, eller bland de högsta i alla fall, vi får konstant kritik för det. Och det finns ju väldigt många sådana empiriska faktum som ändå krocka lite med, jag ska inte säga den allmänna självbilden, men åtminstone vad som projiceras utåt från media bland annat och ja, offentliga institutioner. Det är inte bäst i klassen helt enkelt. Nej, nej, och jag vet inte om det är någon nödvändigtvis en tävling i den bemärkelsen, men det här med att vi skulle vara perfekta, om det är nu en del av ens självbild, så är det ju problematiskt i sig, för då finns det inte någonting att sträva efter att förbättra. Och det tror jag leder till just den här typen av polariserande diskussioner. Men jag bara tänkte om ni hade någonting att säga om det. Ja, vill ni kommentera här? Jag kan plocka upp den bollen lite, för att det här med, jag förstår vad du syftar på med kritiken Sverige har fått för övergrepp i princip i häkten och så. Det där är ju i linje med andra saker som vi även har gjort historiskt. Här i närheten av Lund så har vi ju Vipeholm. Där, och det är väldigt bra att vi har börjat tala om Vipeholm. Jag kände faktiskt inte, jag ska erkänna det, jag kände inte till Vipeholm. Gör alla här inne det? Hur känner alla till Vipeholm? Ja, det är bra. Oj, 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 men gud, vilken utbildad bra. Publik. Bra. Ska du ändå säga en mening, vad var det som hände på Vipeholm? Precis. På Vipeholm, så det var under perioder Europas största anstalt för så kallade sinnesslöa, alltså mentalt handikappade, men även epileptiker och så, barn. Och de utsattes för enorma sockerexperiment. De fick en viss kola som kallas för Vipeholmskolan, som var extra seg. Och det här gjordes i princip av myndigheterna för att man ville forska då fram en bättre tandhälsa. Och det ledde också till att vi har lördagsgodis numera i Sverige. Jag har
sen jag lärde känna det här, kan inte förmå mig till att ha lördagsgodis hemma. Dessutom så ägnade man sig, visar senare forskning, åt, verkar det som, passiv eutanasi av de patienter som herr överläkaren Hugo Fröderberg tyckte var lägst på intelligensskalan. Vad har det här med någonting att göra? Jo, det är det här, och det är ju en mycket, mycket mörkare del av Sveriges historia, men även nutid, att vi har ibland svårt att erkänna individen, hennes människovärde. Speciellt när det finns en utilitaristisk kalkyl att göra. För vi på Holmes-experimenten räddade ju enormt många barns hos den, så att säga, normala, som man såg det, majoriteten, deras tandhälsa, och gör det ju fortfarande. Var det kanske då rättfärdigt att offra de här barnen? Det yngsta var 6 år gammal som man gjorde de här experimenten på med Vipeholmskolan. Den här typen av kalkyler har vi ju gjort i Sverige och gör möjligen ibland fortfarande. Vi har inte helt lätt att hantera de som inte följer normen, som är avvikande på olika sätt. Och vi har vissa hemska exempel som det då, till exempel, på hur vi då har väldigt lätt att kasta ut alla mänskliga rättigheter ur fönstret. Och det som är viktigt att ta med sig där är att man inte ska skylla på tidsandan. Om man lyssnar på den här radiodokumentären som finns på P1 i flera avsnitt, så det lever ju fortfarande människor som var med på den tiden, på Vipeholm alltså. Och en del då försöker ju förklara eller rättfärdiga vad de gjorde med att det här var tidsandan. Men det stämmer ju inte. Det fanns ju människor som protesterade, och det fanns människor som absolut inte såg de här barnen som människor som inte hade värdighet. Och det som är farligt med att skylla på tidsandan, även när det gäller till exempel häxjakter på 1600-talet eller tvångssteriliseringarna, det är just att vi tror att vi idag har kommit så långt. Tack gode Gud att vi inte ser så på epileptiker längre. Ja, men hur ser vi på till exempel dementa? Det är samma typer av mekanismer, och det är samma socialpsykologiska ibland mekanismer i bemärkelsen tillit till herr överläkaren i det där fallet. Och en grupppsykologi där man har väldigt lätt för att stöta ut den som är annorlunda. Ja, jag håller helt amen på den. Ska vi ta en till fråga då? Jag har flera stycken händer uppe. Vad har vi i mikrofonen då? Där uppe. Wow. Hej, jag heter Jonathan och jag har en fråga kring NATO. Så vi anländer till den frågan. Och den frågan berör egentligen det att nu tycks en majoritet av svenskarna att Sverige vill gå med i NATO om Finland också går med i NATO. Det är en fråga som jag låter er besvara. Varför är det så på det här viset att vi inte själva, om vi själva skulle gå med i NATO, inte har en majoritet för ett ja, men om Finland gör det så har vi ett ja? Hur kommer Finland in i Sverigebilden? Alice! Det var du som nämnde NATO nu. Ja, nej, men det handlar ju om, tror jag, att det i svensk politik har utvecklats en rädsla för att ta täten. En rädsla för att göra fel, för att få kritik. Och det såg vi också under pandemin, hur Stefan Löfven sköt fram liksom Folkhälsomyndigheten, och det var experter. Och man vill inte sitta där med det politiska ansvaret, medan man i andra länder, som exempelvis Danmark, var väldigt tydlig med att det är jag som statsminister som har ansvaret för det här. De dödade ju väldigt många minkar i Danmark och andra sidan. Eller men är det bara dåligt att låta experterna? Nej. Men vad jag menar är att det finns en anledning till varför politiker ska ha ansvar för sina beslut, och att man inte skjuter över dem på myndigheter. För myndigheter kan man inte avsätta i demokratiska val vart fjärde år. Och jag tror att det är en viktig pusselbit att ha med sig, att det finns en sån paralyserande rädsla bland svenska politiker idag för att göra fel. Att man missar möjligheten att göra rätt. Och det blir helt olika utfall om man låter sig vägledas av det ena eller det andra. Och
genom att då låta Finland fatta beslutet åt oss, då tar ju inte vi konsekvenserna av det, utan då kan vi liksom skylla på någon annan eller vi kan haka på. Och det där är otroligt farligt och dumt att man gör så, därför att man frånsäger sig möjligheten att påverka sitt eget liv. Och landets framtid. Och hela det här talet om att ett NATO-inträde skulle destabilisera det svenska säkerhetsläget. Ja, men då har man ju svalt liksom Rysslands narrativ på ett otroligt olyckligt vis. Så jag skulle vilja liksom att... Och så här, jag tror också att det handlar om att det blir såna otroliga drev och häxjakter och återigen den här konsensuskulturen att man som politiker är så inriktad på just att vinna nästa val, vinna nästa opinionsmätning. Alltså det är de här korta vinsterna som gör att man heller inte vågar ta några risker. Och vågar man inte ta några risker, ja, men då kan man inte heller sitta på den sortens positioner, för att med det så följer ansvar. Men om du inte gör någonting så har du inget ansvar, och har du inte gjort något så har du inte gjort fel. Finland det är den nya NATO helt enkelt. Nej, men alltså, tack och lov för Finland, säger jag. Förlåt? Finland är den nya folkhälsomyndigheten helt enkelt. Ja, nej, men som sagt, tack och lov för Finland. Därför att om Finland gör rätt så kanske vi också vågar. Skaffa en sån kasse med finsk flagga på. Tack! Gina? Ja, jag velade också här mellan en historisk person, och då tänkte jag på en annan drottning. Jag tänkte på drottning Kristina som gick i exil från Sverige och som gjorde enormt mycket för vårt kulturliv just och bjöd in Descartes till och med, som sen tyvärr då dog för att det var så himla kallt på Stockholms slott. Men om vi ska hålla oss till det realistiska så tänkte jag faktiskt på Karl Ove Knausgård. Mm. Och speciellt om ni ska ha förnuft och känsla. Härligt. Där har vi någon som har mycket att säga om Sverige, men också förnuft och känsla, självbild, alltså på det väldigt privata. Jag tycker personligen att han är väldigt bra författare, men han rör ju upp mycket känslor, och så det tror jag skulle vara kul. Har han varit på studenten? Nej, han har inte det. Vi har försökt. Låt se. Han är svår. Tack Ida. Ida? Ja, alltså jag tänkte ju säga Greta Thunberg, men jag tror att många har sagt henne. Och sen har jag ju hört att Bruce Springsteen ska åka på turné igen. Så det är min stora drömgäst överallt. Ja, det ska jag försöka boka Bruce. Avslutningsvis, ett jättestort tack till er i publiken för att ni kom hit ikväll och delade den här kvällen med oss. Jätteglad att se så många här. Om ni vill ta del av fler studentaftnar så äger nästa rum nära i tid. Om dryga 2 veckor, då har vi en studentafton som berör kanske det mest aktuella vi har som händer i vår samtid just nu. Den kommer handla om Rysslands invasion av Ukraina. Kanske lite NATO, vi får se. Ja, men det är Martin Krag, Rysslands expert, och Oskar Jonsson. Biljetter finns fortfarande tillgängliga, så i vanlig ordning så uppmuntrar jag er att gå in på våra sociala medier på Instagram, Twitter och Facebook för att säkra era platser. Och vi kommer även ha fler aftnar här under våren, så kolla in oss där. Jag vill även gladligen meddela att Akademibokhandeln i Lund står precis utanför salen och säljer Ginas böcker. Och även Lena Andersson, som inte är här, men böckerna finns även där. Gina kommer även själv komma och signera alldeles strax. Så stanna gärna till innan ni går vidare för kvällen. Tack snälla för att ni kom hit. Så hoppas att vi syns på nästa studentafton. Ja. Tack snälla.